Hej och välkommen till min kanal. Plåtis-Tobbe Påsen heter jag. Eller Tobbe heter jag, men kallas för Plåtis-Tobbe. Och det syns här på tröjan om inte annat. Det var så här att jag fick ett mail från ett ställe, en trevlig dam som frågade om jag ville testa såna här powerbank som de sålde. Och efter jag tittade på grejerna, de såg intressanta ut, så ja, men det kan jag väl göra. Så då fick jag ett paket igår. Och det är 2 stycken olika sorter. En lite större och en lite mindre. Och tanken är då att jag ska testa de här i... Ja, jag måste ju testa dem ett bra tag för att se hur de funkar. Annars är det ingen vits. Men jag tänkte jag ska öppna de här i alla fall. Och sen kommer det ta en stund innan jag kan komma med någon form av recension eller tyckande. Men vi börjar med att öppna dem. Det är alltså Allpowers PB 100 och PB 65. Vi börjar med den lilla då. En liten manual. En ganska stor powerbank. Kanske lite, ja men sån här normalt stor som man brukar kunna ha. ...65 watt. Kan man max ta ur den. USB och USB-C. 2 varje. Och en liten display. Det ska också vara en liten kabel med också. Och den är på 1600 mAh står det. Kul! Då tar vi den andra. Allpowers PB 100. Den är alltså på 100 watt. Också en liten manual. En liten kabel. Och det är USB-C, USB-C på den där. Vad var det på den andra då? Ja, det var samma. Och själva enheten som är lite gullig. Den har en liten, titta, ett litet handtag. Var inte det lite käckt? Den har också en display som ni ser. Och samma sak, 2 utgångar av varje. Men den har också en ficklampa. Och är på, förutom 100 watt, så är den 24 000 mAh. Så där ser den ut. Om vi jämför med den där, displayen är väl ungefär densamma fast det var upp och ner där. Så där ser det ut. Nu har inte jag läst manualen här så att... Men själva batteriet, eller vad säger jag, den här då, hur får man igång den tror jag? Där. Så. Det var någon varningsgrej.
Men vi tar och gör några tester eftersom den är ganska fulladdade bägge två. Ja, i alla fall 70-80%. Så då kan vi göra några tester redan nu när vi packar upp dem. Och då tänkte jag koppla in ett par saker och testa och ladda bara för att se hur det ser ut. Sen får vi se i långtidstestet hur bra det funkar. Och sen hittar jag lite nya funktioner på den här lampan också. Om vi börjar med den lilla här då. Så hade vi den ut- och ingångar här. Och då laddar man ju upp den. Om nu ska ladda upp den i någon av de här USB-ingångarna. Bägge två ska funka. Men eftersom jag nu tänkte bara testa snabbt och sätta den på laddning, så pluggar jag i där. Slår på den. Står 71%. Och så pluggar jag i en mobiltelefon bara. Jag tror att den ska ge lite indikation hur den laddar. Här ser man nu att den trycker på, lite osäker på 9,3 volt. Ska det inte vara 5,5 eller något sånt? Eller 5 volt i en USB. Men 1,2 ampere. Den trycker han ju på rätt friskt. Och här telefonen säger att den laddar. För kul skull, om vi bara tar och pluggar ur den här igen. Och tar en vanlig USB-kabel. Det medföljer ju ingen sån, men om jag tog en som var hemma. Alltså en sån med USB-C i ena ändan och vanlig i andra. Så slår vi igång den igen. Pluggar i den här. Så vet jag att den klarar ju lite mindre. Då ska vi se vad han säger då. Nej, han trycker på med samma kraft som det verkar. Ja. Spännande. Det som är skillnaden då mot sådana jag haft tidigare, det är ju att här står det ju tydligt hur mycket den laddar med. Både i strömstyrka och spänning. Och om vi tar den stora så provar vi samma sak då. Först en USB-kabel. Ni ser att det är 83%, 82% var den där. USB-C i bägge ändarna. Ja, den funkar. Och här säger den 9,3, 1,2. Ungefär lika tryck då. Om man säger så. Och så passar vi på en gång och rycker ur den där. Och provar den här i vanliga USB-ingången. Om man säger USB-B heter den väl. Ja, inget att lära sig. Han skickar in 9 volt i laddning och 1,2 ampere, 1,1. Så de är ganska jämnbördiga så när man laddar en telefon. Sen räcker ju såklart den här större längre. Om vi då får titta på den här eller lampfunktionen. Så nu har jag läst lite grann och lärt mig att om man trycker på knappen lång så, då tänds lampan. Ganska, ingen värstinglampa, men funkar som belysning om man behöver. Trycker jag till en gång, då får jag lite mindre. Det syns kanske där. Och så trycker jag till en gång till så är det ytterligare lite mindre. Nu ser inte ni här, men jag ser att det är färre lampor som tänds. Och starkast. Så 3 lägen finns då. Jag kan göra så här. Så.
Men sen finns ju en finurlig funktion. Om jag dubbelklickar på knappen, då ser ni här att om 3 korta, 3 långa, 3 korta. Alltså en nödsändare. Det var en liten extra funktion. Spännande. All powers. Väldigt smidig i formatet. Och tycker ni inte att den är lite check på handtaget? Kan jag gå och bära den här? Jag ska gå med den på stan kanske. Det vore lite trevligt. Och som vanligt kan man ju alltid pilla bort de här. Jag glömmer ofta det. Så använder jag mig länge. Nu ska jag ta bort den. Se om man ser någon skillnad då. Nej, ungefär lika. När jag ändå håller på att testa så fick jag för mig att testa jobbdatorn på den här. Om det går utmärkt att ladda den också. Då ser ni att det blinkar mycket. Men det är 19,9 volt och en halv ampere ungefär. Men den laddar jättefint. Sen hur länge det dröjer det, så det får vi se i långtidstester. Men det går jättebra till en sån här liten dator som har USB-koppling då. För laddströmmen. Det kommer inte fungera på min stora privata dator som jag redigerar film på. Så den kräver alldeles för mycket. Men som sagt 100 watt klarar den då. Så att har man något sånt så allt som inom 100 watt, och det är ganska mycket i mobilsammanhang och så. Ytterligare en sak jag glömde säga var att här ser jag också out, då är det PD out. Och det betyder att jag skickar ut. Vi ska prova också att ladda den då och se om den säger då. Det borde stå in då. Här har jag 2 USB-kablar som ska klara 2,1 ampere att ladda med. Så vi pluggar in den i den lilla. Och då laddar den med 5 volt. Och det står in. Att det blinkar väl för att den laddar då. Det gör vi samma med den stora. Och det spelar ingen roll vilken av dem man väljer då. Men det är USB-C som är in. Som man laddar in. Mycket flimmer nu. Men de beter sig väldigt lika. Det är lite stort. 1,2 ampere trycker man i den stora och 1 ampere i den lilla. Det kanske är en fördelning också på den grundkraften på 2,1 ampere. Så det kanske är det som fördelas här. Så då laddar vi väl upp de här till fullt då, får vi se. Och om ni hänger med till slutet av den här videon, så då kommer det en rabattkod och en länk som ni kan använda om ni skulle vara sugen på att beställa någon sån här. De finns i flera storlekar och de har också såna här riktigt stora grejer. Det skulle vara intressant att få testa en sån som är mera lik en sån här som man kan ha med sig i husbilen eller ha som nödström när man är hemma. Alltså riktig nödström med 230 och så. Nåväl, nu långtidstestar vi. Men som sagt var, häng med till slutet så får ni en liten rabattkod. All powers! Nu har jag precis börjat ladda den här på 19%. Jag bara kopplade i den och då slår den igång. Man behöver inte ens trycka på knappen. Laddar med 9 volt där ur och 0,6 ampere på den lilla. Nu är telefon fulladdad. Jag såg inte exakt när det hände. Men 80% har den dragit i alla fall. Det var 3 timmar sedan jag satte igång laddningen. Men den kan ha blivit klar långt före här. Men det viktiga är ju här att den har dragit 80% på ungefär en full laddning av telefon. Så att lite slarvigt då, så ska det räcka till 5 telefonladdningar.
Men är det här eller? Ja, det sitter på datorn. Jag tänker att såna här powerbanks kan man ju aldrig få för många av. Så det ska bli kul att testa hur de funkar. Jag menar den ska ju bara funka. Men hur de är att ladda, hur lång tid det tar och om det inte krånglar under vägen. Så nu får jag återkomma om då. Och ladda upp den och använda den och prova. Så jag återkommer om, vet jag, några veckor. Ha det bra så länge. Ja, om man skulle komma med någon form av slutrapport på det här. Jag har använt de här 2 nu i ungefär 2 månader. Och jag är nöjd med dem. De funkar bra. Alltså de laddar bra. Det är mycket kräm i dem. Och det är jätteskönt med den här displayen då som man ser lite grann. Men lite besviken på att displayen när den håller på att ta slut själva banken så kan displayen dö före innan det har gått till 0. Alltså den är inte riktigt okej. Det var första gången jag laddade då var det riktigt illa. Då var det typ 30% kvar, sen dog den. Men här ser ni att ungefär vid 13% så slocknar den. Nu spelar inte det jättemycket roll för man får ju ut den kräm man har. Men det blir lite missvisande. Men som sagt var jag är nöjd med den här. Den stora på 24 000 mAh och på den här på 16 000. Och om ni skulle vara sugen att shoppa en av de här från All Powers. Den stora heter PB100. Och den lilla heter PB65. Och det utgår ifrån wattstyrkan. Alltså den här kan man plocka ur 100 watt ur och den här kan man plocka ur 65 watt ur. För övrigt har jag sagt det förut också att displayen och antal uttag och så här är likadana. En till sak jag skulle vilja säga, det är att man kan inte köra på alla utgångar samtidigt utan antingen en sån eller en sån. Speciellt om man vill ha ut den här extra krämen som USB-C kan ge. Men om ni skulle vara sugen på sån där så lägger jag en länk här uppe så kan ni beställa. Och här nere skriver jag dit. Här står en rabattkod som ni kan få genom mig. Så får ni ha det så bra. Så ska jag ut och använda de här på vägen nu. Så jag går omkring så här på stranden och ladda min telefon. Eller min drönare. Eller vad det nu kan vara. GoPro-kameran förstås. Tjena, ha det bäst. Så ses vi där ute. Hej och välkommen till min kanal. Plåtistobbe på åsen heter jag, det syns här om inte annat. Det var så här att jag fick ett mail. Tyst. Tänk om man kunde göra sådär på liksom i ett sprut. Det var så här att såna här laddningsapparaturer, alltså vad fan heter det? Nej, jag kommer inte ihåg.